Entrepreneur of the Year börjar med en period där hundratals svenska entreprenörer nomineras för sina insatser och framgångar. Konkurrensen är hård och endast ett fåtal tar sig till regionsfinalerna där en oberoende jury utser regionens vinnare. Vi har kommit till kvällens höjdpunkt. Vi ska avslöja vilka som går härifrån med en tjusiga pokalen. Det var faktiskt oväntat. Nu gäller det för oss att ligga i och jobba på så att vi står upp för det här fina priset. Helst ska det vara en entreprenör i varje människa, om man säger så, som åker till sina jobb varje dag. Det tror jag är ett framgångsrecept. Vi har fantastiskt duktiga killar och tjejer. Det är ju det som har tagit oss dit vi är. Jag är jättestolt och nöjd att få vinna det här priset, för att det är någon slags bevis på att det man har jobbat med här nu då i 16 år har varit någonting bra. Jag är galet nervös. Lite nervös, och det tror jag är bra, så man är lite på G. Det ska bli jättespännande, så jag är både nervös och taggad. Det ingår att vara nervös. Och sen när man kommer in till juryn, så då är det bara att köra. Det här evenemanget här uppe, oavsett placering, är fantastiskt roligt. Och det är ju inte var dag vi går i stadshuset. Vilken prestige av mig själv, känner jag, att jag har kommit hit. Det är helt otroligt. Jag tycker det är oerhört spännande. Alltså man blir glad och man får mycket energi, och det känns som att man får en liten kick i den normala verksamheten. Man träffar andra människor och pratar med dem som hur de har lyckats. Och det ger ju inspiration. Fantastiskt tillfälle att få träffa andra kollegor, duktiga entreprenörer, nätverka, få inspiration. Är man nominerad för en sån här tävling, så vill man ju gå härifrån som segrare. Det är ingen tvivel om den saken. Det är ju återigen stor konkurrens och många duktiga människor, så att det full respekt för alla som är här och tävlar. Jag tror att det är en väldigt jämn situation. Jag har vunnit redan. Det är vinsten att komma hit idag. Vi håller på med de sista förberedelserna i den vackra blå hallen. Jag vet att juryn börjar närma sig. Finalisterna är på väg, och vi skruvar upp tempot och nerverna inför kvällens galamiddag. Jag lovar, det kommer bli väldigt spännande. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Stadshuset och den nationella finalen av Entrepreneur of the Year. Ikväll är vi 800 gäster. Helt otroligt rekord i det här sammanhanget. Priset årets manliga stjärnskott går till Johan Hedberg, CLX Networks. Det är väldigt skoj både för mig och det teamet och de medarbetarna vi har att få göra det här. Det är verkligen en recognition för alla som arbetar på CLX Networks. Årets kvinnliga stjärnskott 2013. To get the recognition is nice, and for them to think, for anyone to think that I do have potential for further development is also flattery. Priset för bästa internationella tillväxt går till Anders Ström, Unibet. Har man det som krävs, det kan ta många år. För mig tog det många fler år än jag trodde det skulle göra innan det blev ett riktigt bra bolag. Men det blev det, och tänk ett steg innan, att det kan ta längre tid än du tror. Det är en stor glädje för mig att nu få dela ut och delge er vem årets entreprenör är. Priset Ernst & Young Entrepreneur of the Year går till Erik Apri, aktiebolaget Tektura. Grattis! Det är ingen enmansshow alls. Det är verkligen frågan om teamwork. Väldigt många duktiga människor. Det här är dagens sanning, alltså. Annars hade vi aldrig varit där vi är. Vi har haft tur, oerhört tur. Kunna behålla och attrahera människor med mycket stor kapacitet.